Ska vi hoppa lite? Ska jag hoppa? Hoppa med bilen. Hoppa med bilen. Du är skidklädd du. Ja, men vi ska åka nu. Klockan är 10, men... Nej, men jag drar milen. Varv. Ja, vi hörs, hej. Ser ni hur stjärnklart där? Ni kan ju till och med se stjärnorna. Då vet man att man är långt ifrån civilisationen. Vad fan, inte har du sett mina vantar? Nej. Faller det långt? Kul att vi sitter bredvid varandra. Oh, det här känns kallt. Det här kommer bli kallt. Fy fan. Så. God morgon mina vänner och varmt välkomna tillbaka till en vlogg med mig. Hej. Det var ju typ en månad sedan jag vloggade, när vi var i Brux senast. Och sen dess har det ju hunnit varit tävlingspremiär i Gällivare. Jag har hunnit blivit sjuk, jag har hunnit blivit frisk. Och jag har hunnit kört en skandinavisk cup i Finland. Och just nu befinner vi oss i Norra Garberg. För vi kände så här när vi kom hem från Finland, där var det ju vinter. Och sen så kom vi hem till Falun, där det regnar. Och bara finns 1,5 kilometer snö. Och det är ju helt fantastiskt att det finns det. Eftersom att det inte har snöat i Falun. Men jag vet inte om det är hälsosamt att snurra på en 1,5 kilometers, vad säger man, runda. I typ 2 månader, 2 gånger om dagen, varje dag. Det känns ändå som att det är rimligt att bli lite knäpp och trött på det spåret. Så vi bestämde oss för att åka hit. Egentligen så funderade vi på att åka till Brux. Men eftersom att det är julafton om typ några dagar, så blev inte mamma jätteglad när jag sa att vi kanske skulle vara i Brux på julafton. Alltså, då bestämde vi oss för att ta en liten trip upp hit och sen direkt efter jul så drar vi upp till Brux. Och är där fram tills nästa skandinavisk cup som är i Norge. Men alltså, det är så fantastiskt här uppe. Det finns så långa spår och vi bor i en stuga som är klubbens stuga. Man måste typ såhär elda. Oj, gud vad jag pekade fel. Man måste elda för att det ska bli varmt. Och vi har sovit, i natt har vi sovit i de här sängarna. Det är så här verkligen gammaldags och det finns ingen så här riktig ström, utan det är bara 12 volt och det är utedass. Men nu ska vi byta om och sticka ut och träna. Jag tror Gustav ska köra intervaller, men jag ska köra bara ett lugnt pass. Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here. Fy tusan vad fint det var att åka här. Är du redo för intervaller? Ja. Får du ner jackan? Nej. Det går lite sådär va? Herregud, vad fint det är. Alltså jag inser typ nu hur själsdödande det har varit att åka runt på spåret hemma. Alltså, det är som att det har varit så i typ 2 månader. Och jag känner nu typ att jag bara... Jag blir lite så himla stressad när jag åker runt sådär på en kort slinga. Man bara åker runt och... Alltså jag åkte i 1:10 nu. Men det känns som att jag åkte till 5 minuter. Och jag ska åka 50 minuter till. Men det känns typ som att jag vill åka i 3 timmar till. Jag vill aldrig gå in. Jag åker ju ganska mycket såhär på känsla, eller vad man ska säga. Typ när jag åker klassiskt. Typ i diagonalen. Alltså jag får inte alls till det om jag inte har så här bra känsla i fötterna. Och när man åker så här på ett konstnärspår eller med sparad snö, så är det ofta ganska hårt, eller typ att det är så här kornigt eller blött, och typ att man åker med klister och så. Och då får jag inte alls samma känsla som jag får när jag åker på sånt här. När det liksom är natursnö och
kall snö. Och gärna när det är lite så här buckligt som det är här. Det är som att de har dragit med skoter. Då får jag också som en helt annan känsla i fötterna. Som gör att jag åker mycket bättre. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way. En lyxlunch. Jag tycker om mitt bröd som jag bakat. Konstigt att vi är olika. Jag bakade ett glutenfritt och ett vanligt. Jag var ju uppe 5 i morse. Tände brasan. Varför tände du inte brasan? För när jag vaknade åt det, då var det nog fan släckt. Nej, det var hunnit slocknat igen. Vad ser du i min hand? Hallå? Vad ser mina händer? Hallå, hoppa! Nej! Ser ni mig? Du har så himla svag lampa. Nej. Jo. Kolla mot min. Nej, typ... Hallå? 10 000 lumen. 10 000 lumen. En lumen, tror jag. Hej! Ho! Granen satt i gran... Nej. Oj, vi har varit ute typ en timme nu. Adios, amigos. Just det, vi har en ny bil förresten. Vi har inte visat det. Hallå? Anna, rätt hem. Men du måste...